Patrik Fältström heter jag, arbetar på Cisco. Och ni kommer ju att höra lite mer om vad vi håller på med, men jag tänkte berätta lite grann vad jag pratar om när jag är ute och pratar. Jo, det är som så att det finns fortfarande folk i världen som tror att all internettrafik går genom rootname-servern. För det finns ju bara en sån, eller hur? Och nu har vi tur att en sån faktiskt finns här i Sverige. Och då brukar jag försöka berätta då att internet funkar egentligen som så att man har ju två stycken noder som har varsin IP-adress. Och sen så skickar man paket från den ena noden till den andra. Och då vet man beroende på adresserna vart paketet ska skickas. Och då genom det här fina molnet i mitten så vet man att paketen kommer fram. Så att det ser ju ut som man har en klient som pratar med en server. I det här fallet en dator hemma hos mig som pratar med en server som jag har en datorhall som är 17 kilometer ifrån där liksom de här datorerna 17 kilometer från varandra. Och efter ungefär 3 dagars utbildning så börjar folk förstå att det är nog så här internet fungerar. Men då tittar man då på att, men vänta nu, hur ser en webbsida ut egentligen? Jo, en webbsida har ju då naturligtvis andra olika bilder och CSS-filer och annat som ni inkluderar. Så att det själva verket hämtar klienten information från flera olika IP-adresser. Och för att kunna hitta alla de här IP-adresserna så använder man egentligen domännamn. Och för att göra uppslagna i DNS så pratar man med massor av olika namnservrar. Och då ser vi här att genast är det ju massor med olika maskiner som är inblandade. Och så här långt ungefär brukar jag beskriva för att folk ska förstå att det här med att tillåta viss typ av trafik och ha quality of service på till exempel webbtrafik av viss typ som visar tv och radio men inte annat och sen ska man debitera olika beroende på vilken trafik det är. Då börjar folk liksom nästan förstå att det här är faktiskt annorlunda än telefoni. Så om vi förenklar den här bilden lite grann och bara ritar ett streck för varje förbindelse mellan två datorer, inte ett streck för varje flow. Och den här bilderna förresten har genererat helt automatiskt genom att bara göra TCP-dump och lite DNS-lookup och sånt där. Så att det är ingen fusk i de här bilderna. Om vi då tittar och slår upp, tittar vilka AS som den här trafiken egentligen passerar så ser vi att, och meningen är att texten ska vara så liten så att folk nästan inte kan läsa den om man inte sitter på första raden och knappt då. Och då ser man att även om jag är kund till min lilla operatör Teleservice nere i Sjöbo och jag köper Colo av Teleservice i Sjöbo så är det faktiskt som så att det är många operatörer inblandade. Och nu börjar det helt plötsligt bli lite komplicerat också det affärsmässigt för att meningen var ju att Teleservice skulle debitera mig för den här trafiken och så ska man på fint telekomsätt då hålla reda på avräkningar och CDR och sånt där. Men det här går ju inte riktigt och det här är bara en webbsida. Och tittar vi då på hur trafiken egentligen fungerar, om man då gör trace route istället och tittar på alla routrar som den här trafiken passerar, så ser det ut så här istället. Och nu kan man absolut inte läsa, inte ens på det här lilla hållet. Så här går inte heller att titta. Det är alldeles för smått. Och då ser vi här att, nu ser vi på den här bilden ungefär lika många IP-adresser och routrar som vi hade när vi började i Sverige 89. Fast då var det hela i Sverige, då kände man alla de som skötte de här. Nu för tiden är det lite värre, så att nu har det då blivit så pass illa så att IP-adressen håller på att ta slut. Så om vi nu går tillbaka till den här bilden igen, så ser vi att möjligheten att kommunicera för mig att kunna hämta från min webbläsare, hämta en webbsida från min webbserver som är 17 kilometer bort, kräver unika IP-adresser, inte bara för de här två maskinerna, utan för allt det andra som vi också såg i den förra bilden. Och det här blir då lite grann komplicerat. Och varför är det komplicerat när adressen håller på att ta slut? Men den stora förändringen som händer egentligen att det blivit så här, det har att göra med att man helt plötsligt kan komma åt alla tjänster från alla platser. Så att bara man har en publik IP-adress, bara man har en anslutning till internet så kan man ju också komma åt allt annat som har anslutningar till internet. Precis som vi hörde innan den här frågan om liksom nivå 2, nivå 3, idén är ju faktiskt att alla kommunicerar med alla. Och det som då har hänt är ju faktiskt att vi framförallt har fått 3 stycken olika lager som är oberoende av varandra. Tidigare så hade vi en sladd eller en anslutning för varenda tjänst vi hade. Ville vi ha telefoni, ja då drog vi in en kopparsladd. Ville vi sen ha tv så satte vi upp en tv-antenn. Sen kunde vi göra den riktigt coola saken för just tv. Man kunde faktiskt få satellit också. Eller kabel. Men då har vi då så 3 olika konkurrerande kommunikationssätt. Men fortfarande har vi 1 kommunikationssätt, 1 sladd per tjänst. Så var det ju tidigare. Nu är det inte så längre. Vi är på väg över
över till den modellen där vi istället, givet att vi har en internetaccess över någon typ av sladd eller transmission, oavsett om det är radio eller fiber eller vad det nu är för någonting, så kommer vi kunna komma åt alla tjänster. Men för att det här ska fungera, det här är en av de sakerna som åtminstone en del av er här i rummet vet att jag kämpar stenhårt för, och ni andra får reda på det nu, det är att de här tre lagren måste vara oberoende av varandra, så mycket det bara går. Det här gäller både vad gäller arkitekturen och vad gäller affärsmässighet och vad gäller konkurrens och hur man bygger näten. Däremot är det ingenting som förhindrar, och det här tycker jag är viktigt också att säga explicit. Själva slutkunden som köper de här tjänsterna, de vill ju naturligtvis väldigt, väldigt gärna köpa alla de här tjänsterna från samma leverantör. Så att till exempel bundling och paketering är någonting som jag tror att vi kommer se mer av. Själv tycker jag det är jättebra att kunna få en faktura från liksom en part och så betalar jag dit. Och det är väl det som också en del kreditkortsbolag och PayPal och sånt där. Det är jättepraktiskt att få allting från samma. Man har en som man köper av, en som man ringer och klagar på och sådär. Men det finns inga motsättningar mellan de två. Så varför är då IPv6 viktigt? Jo, det är just för att alla ska fortsätta kunna kommunicera med varandra. Bara för att just de marknadsekonomiska krafterna ska vara det som avgör vilka tjänster vi ska använda. Bundlingen och paketeringen och uppfinningen och innovationen, det är det som ska bestämma. Inte de tekniska inlåsningarna och utlåsningarna. För vad som händer med internet är att vi återigen går tillbaka till att internet är peer-to-peer som det var från början. Väldigt långt tag, åtminstone de sista 10 åren, så har alla trott att det faktiskt är som så att internetaccess, det är samma sak som webb, det är samma sak som jag har en webbläsare som kommer åt en webbserver, hämtar lite information och sen är det klart. Om ni tittar på datalagringsdirektivet så står det till exempel om att man ska tala om att operatören ska spara information om när man loggar in och loggar ut från internet. Och det funkar ju inte riktigt då. Så lite kort då. Regeringen har ju sett det här och bad e-delegationen göra en plan. Den planen blev klar förra året. Man trycker rätt mycket på en digital agenda för Sverige, som ni vet, i digitaliseringsrådet där jag sitter med, som jag återkommer till lite grann. Och där finns det också ett publikt forum där alla kan skriva in precis vad de vill. Ett sånt här Ning-forum eller vad det heter. Det är en sån här webbklick-grej då, som tydligen funkar lite grann då, i varje fall. Men i varje fall, vad regeringen nu har gjort är att bett Post- och telestyrelsen ta ett steg framåt. Och det har ni också sett, de gjorde rätt mycket en release idag, eller till och med igår, där de beskriver mer om hur de ligger med IPv6. Och PTS har också, till skillnad från många andra, faktiskt IPv6 ordentligt till sina server och sina. Bra gjort, PTS! Det är många som har varit väldigt duktiga idag, kommer tillbaka till det. Så vad är det man uppnår med den här IPv6-planen? Det är ju att vi ska få IPv6 överallt, alla ska få publika IP-adresser och alla ska kommunicera med varandra. Och framförallt så gäller det den statliga förvaltningen. För naturligtvis är det viktigaste det är att den dagen någon användare får en IPv6-adress bara, så gäller det att man fortfarande ska kunna deklarera över nätet. Det är den korta beskrivningen. Och sen vill vi naturligtvis ha en tidsmaskin så att vi, precis som LM sa tidigare, vi kan backa tillbaka 5 år och göra vår investering i IPv6 i lugn och ro. För det är precis som ett träd. Bästa tid att plantera ett träd är för 40 år sedan. Men nu är det ju tyvärr som så att det är lite jobbigt här. Det är svårt att få tag i konsulter. Konsulter är dyra. Men vi måste ändå göra det här, för IPv4 kommer bli ännu mer komplicerat. Och varför kommer det bli mycket komplicerat då? Jo, om vi nu pratar med IPv4 och IPv6 så funkar det likadant. Bara vi har samma i båda ändar. Men är det som så att vi då har olika så blir det lite jobbigt. Nu har jag lite annorlunda bilder än vad Mikael beskrev. Men ändå ungefär samma. Vi har en klient, en server och så har vi en nattbox. Här ser det ungefär ut då. I de flesta fall. Någon har ett nät hemma och så har man en natt. Och så har man IPv4. Där ser bra ut. Klienten till vänster och servern till höger. Eller två som vill kommunicera med varandra. Det som kommer hända nu när IPv4-adresserna tar slut är att vi kommer antagligen se, istället för att se accessleverantörer av olika slag ta bort sina nattburkar för sina nät, så tror jag att vi tyvärr har en stor risk att vi kommer se ökad antal sådana. Och börjar då adresserna ta slut, så ser vi istället att vi får motsvarande naturligtvis på båda sidor, båda parter som ska kommunicera. Och två sådana här burkar har vi rätt god koll på hur det hela fungerar. Men som Jörgen nämnde i början idag, 4 stycken, det börjar bli lite jobbigt. Och det här är väldigt svårt att hålla reda på. Så att det här är ingen bra lösning. En mycket bättre lösning är naturligtvis det som då händer är då att operatören gör då sitt jobb och försöker få IPv6 till slutkunden. Men om då inte den som tillhandahåller tjänsten
till exempel de statliga myndigheterna har IPv6 i sin tjänst, då blir tjänstens kvalitet beroende av den här adressöversättaren som operatören har i sitt nät, som inte tjänstetillhandahållaren har någon kontroll över. Och det där kanske inte är så himla bra. Utan det absolut bästa, och det är därför den här IPv6-dagen finns, det är därför regeringen puffar på ordentligt, det är ju naturligtvis att den här tjänsten också finns tillgänglig över IPv6, precis som över IPv4 idag, så att när kunderna har IPv6 så blir det istället resultatet att bli färre nattbrukare istället för fler. Så, om vi tittar på vad som hänt nu under IPv6-dagen idag, Torbjörn Eklöf, som är väl en av de som kämpar hårdast med IPv6 här i Sverige, han har en webbsite där han tittar på alla de som har anmält sig till ISOCs IPv6-dag. Och så tittade han, och sen har jag hjälpt till och skrivit lite program åt honom. Så här tittar vi sen igår kväll klockan 11 UTC, alltså klockan 1 igår eftermiddag. Hur många procent, och det är 100% högst upp, börjar strax över 50%. Hur många procent av alla de som har anmält sig till vår IPv6-dag har faktiskt IPv6? Och det går lite sakta uppåt, men klockan 10 så var vi uppe i kanske 80% ungefär. Det skulle ha varit 100. Och det kan ni gå och titta på, den vanliga dnssec.ipv6.se, så klickar ni på vår IPv6-dag. Sen har vi hållit på med lite andra saker på morgonen innan jag började göra den här presentationen. Kurt-Erik Lindqvist på Netnord kom på att, men vänta nu, det är digitaliseringsrådet, de här som ska vara rådgivare åt regeringen. Vi ska titta på hur de sköter sig. Och då upptäckte naturligtvis, förutom att regeringens egen webbsida inte är IPv6, det vill säga de som tyckte att det var så himla viktigt, så ser vi där att i digitaliseringsrådet så finns det liksom två stycken organisationer som har både DNSSEC och IPv6. Och det här är järntrusten, ska det vara, av de som kan... Ja. Meningen att man ska kunna annat än IP-paket också. Och sen har jag också den här go6.se/check där man kan testa domänen och sådär och se om man klarar. Och då ser man bland annat då att PTS, Acreo, många andra organisationer i Sverige har nu idag börjat köra IPv6. Och vi på Cisco också kört IPv6. Tyvärr har jag ingenting jag kan presentera om det än, för att vi har fullt sjå med att se till att det faktiskt funkar. IP-adressen är vi rätt stolta med i varje fall. Men jag kan ju säga, stryka under det som Ellen sa, att här med att köra IPv6 är inte så där himla enkelt alltid att få det att fungera. Och jag ser fram emot att kunna presentera vad vi egentligen har gjort. Men kan vi säga som så att i princip så har vi haft telefonkonferenser varje vecka sedan i november. Och det är bara för att fixa webbsajten. Så det blir en bra presentation. Tack för det. Tack, Patrik.